10 och 49 utvisar Stefan Holst och 17 Jakob Grausch. 2 minuter före Nej, vad fan gör du?
4. Kvitter jag så lite tackar de till 1-1. Målet jag har köpt med 26 inom Kronos. Anställd. Thank you.
fyra stöten på första proven. Utökar Pantle sin ledning till 4-1. Målet görs 8, André Andin. Sista, signerar sig.